Tjena och välkommen hit till Q&A! Nu ska vi köra frågor. Henning svarar på vissa, jag svarar på många. Nej, inte så många frågor, det är bara 100 någonting. Är det gott eller grönt med asfalt? What the fuck, vad är det här jävla frågan? Är det gott eller grönt? Va? Varför mutar ni mig på er stream? För du är jävligt jobbig. Skulle du ha sex med en get? Om du var snygg get. Gillar du morot? Nej. Jo, det jag älskar morötter. Det är svinnott. Gillar du tjejer? Nej. Vad heter du i efternamn? Alexson! Var du en stor säng? Ja, en jävligt stor faktiskt. Jag har en sån här dubbelsäng. Jag vet som man sover i. Sover du med kalsonger eller helt naken? Jag sover helt nack. För jag hatar att kläder i sängen. För du vet, man ligger i sängen och man känner bara åh, du kräver upp i röven! Jag ska mena för det. Jag sover utan kläder. Vov, frågetecken. Vov. Gillar du YouTube? Nej, fy fan. Är det oskuld? Nej. Eller en mer seriös fråga. Kommer ni göra något speciellt med era fans i framtiden? Ja, jag vet att vår största fanbase av alla är i Västerås. Där alla. Han följer according till Facebook. Så där, eller i Stockholm. Någonting som kommer vi kanske säkert träffas av. Vad heter din sköldpadda? Haring. Ja, i så fall ska ni inte ordna. Varför namnet droga katt? Har det med Flashback att göra på något vis? Det har en katt som röker på sajten. Hur många osthyvlar äger du? Ingen. Men mamma och två. Snusar du? Nej. Har du en cykel? Nej. Vad är ostbögar? Det här då? Fast bögar. Hej framtida Felix. Har en fråga. Hur är det med såret på benen nu? Yeah, den är kvar! Hejsan. Kommer du äta hästar på midsommar? Om hästar är frukter så... Kanske. Vad heter din vänstra patte? Är det här vänster? Ja. ni får kommentera! Kommentera nu! Vad ska din vänstra patte heta? kommentera här nere vad min vänstra patte heter. Den jag får mest likes på döper min vänstra patte till. Bajsar du fortfarande på fåglar? Nej, jag slutar med det för att du vet, Greenpeace kom på mig. Om du någon gång råkar befinna dig i Gävle och du kommer en främmande kines till dig med yllebyxor och säger ching chong ching long hu. Kinesen räcker fram en frusen räka till dig som att han vill att du ska ta emot. Skulle du då gå hem, steka den och räka, leta upp kinesen, tacka för lånet eller äta upp den själv? Jag ska faktiskt ge den till kinesen och tacka för den. Bara ching chong ping pong. Vilka är dina topp 3 spel på PC? Starcraft, Diablo och WoW. Thief Dark Project. Ja, nummer 2 är LoL och sen nummer 1 är System Shock 2. Nice. Vem är din favorit YouTuber? Jon Trum. Har du smakat på bajs någon gång? Ja. Hur stor penis har du? Här är min penis. Två meter lång. Och här är tjejen. Här borta är tjejen. Jag bara... Och så dör tjejen. Vad är tiden när ni gör det här? Vilken är din favorit Pokémon? Den feta snubben. Snorlax. Teddyursa. Har du spelat någon gång sport, Felix? Jag spelade bandy ett tag. Sen kung fu, kampsport. Och sen allt mycket frisbee. Slutade med bandy och kung fu. Bara satsade på frisbee ett tag. 2 år gick helt bra i det, tror jag. Jag vet inte om alla andra tycker det, men jag tyckte det. Och sen slutade med det och nu är jag kök. Vad hette ert första husdjur? Min heter Sonic. Marsvin, va? Har du några syskon? Ja, för många. Här är en, Kevin. Och sen Flinus. Sen, vad heter han då? Kasper. Daniel och Marskus. Det är mina bror. Har du blekt din anal? Sista jag gjorde det var när vi åkte till Spanien. Nu var det 2001. 2001. Vad är målet med era YouTube-kanal enligt er? Inget illa menat, vi vill bara veta så att det var illa att min. Illa är något. Du, jag tar det illa det här! Nej men det är, vad heter det? Vi är så större på YouTube och kunna typ göra saker med andra folk. Större, det låter fel, men jag menar typ folk hör talas om, så mitt mål är egentligen bli komiker eller skådespelare. Så är det bra att man blir, folk ser det, liksom också. Om Pinocchio säger att min näsa kommer växa nu, vad händer då? Då får en stånd. Gillar du gurkor?
bara om man använder den som en del. Varför är Felix stjärnan i era videos? För jag kan vara CP framför kameran, kan inte Kev. Kev man. Vad skulle ni ta er med er till Ödeö? Jag tänkte, jag skulle ta med mig en data. Nej men typ banan. Han vet inte. Vilken är din favoritfilm? Min är... Fan vad svårt då. Men jag skulle vilja säga, vad heter den filmen som är Nicke Norras Infinity Playlist? Might. Ted. Okay, here versus the world. Där. It's a good movie. Vilken är era favoritmördare, psykopat slash psykopat från skräckfilmer? Du vet... Woody i Toy Story. Det är som att jag tagit en snus och kört upp den arslet. Kommer ni till Dreamhack i sommar? Jag tror vi ska dit om vi har pengar. Nu ska jag intervjua folk. Ska intervjua folk och bara fuck you är fin. Bor ni fortfarande i Mosses? Jag frågade ju förra Q&A. Vad fan är det för Neverland bor jag i? Hur mycket gillar du dubstep från 1 till 10? 10. Ja, du menar inte sån här då? Call 911 now man. Jag har typ aj. Gillar du chips din tjockis? Med ett ö. Tjockis. Nej det gör jag inte. Tycker du om Drapple? Ja. Vad är den ideala kvinnan för dig? Vad är det för? Nej men det ska vara rätt person för mig som är lik mig och gillar dirty stuff och klär sig mycket svart. Det, varför sa jag det nu? Nu vet ni! Kommentera ett nummer! Nej men... Kramar eller ett kall glassaft? Glass? Står det glassaft? Lyfter du ens? Lyfter du ens? Nej, jag kan inte. Bara tjej! Om du var gud för en dag, vad skulle du göra den dagen? Pissa så det regnar. Felix, skulle du våga ta Bert Karlsson för en banan? Ja, halva banan räcker. Vad kommer utplåna jorden först? Kärnvapenkrig, miljöförstöringen, en asteroid eller 200 cancerdrabbade signiner? Jag tror det blir PewDiePie, ja! Är du biff? Japp. Yep. Tänker du svara på frågor utan frågetecken? Var det en fråga? Nej. Hur många gånger har du dansat runt granen uppe på sjukhustornet i Katarinaholm? Eller var det? Men hur många gånger då? Aldrig. Varför luktar det ostkrok i min navel? Du har säkert haft ostkroken här antagligen. Varför är ni så söta? Föddes som turkar. Jättesöta! Är du nöjd med den där tatueringen? Vilken tatuering? Okej, tuschpanna! Yeah. Vad är Henrik Stenhårds enda svaghet? Jag har hört att det är ketchup på en aubergine eller blandar ihop det med någon annan person. Blandar ihop det där med mig? Det är jag inte Henrik Stenhård. Men hans svaghet är... vad heter det? Hans eget hår. Om man får in i munnen så dör han. Är ni kommit till Borlänge för mig? Vill ni att du kör vodka eller vitska eller både och? Det här är innan och det här efter. Det här är, du kommer se skiten efter så... Du köp vodka! Vi kommer nu! För 4 dagar sedan. Är du rasist? Ja, lite. Fast jag typ jobbar för att det ska bli mindre rasism i Kurdistan så... Nej, men jag hatar SD, de är rasister. Vi sa, vad tror Kevin att meningen med livet är? Så det var jag som ska säga det. Han tror att det är att äta bröd utan bröd. Tycker du att Rasmus Karlbom är en liten fillifjompa eller en riktigt fet krok? Fet. Är du kär i Kevin? Incest.se, nej jag är inte kär i min egen bror. Fan. John Svennes har en fjackopunka lik den andra. Ja, det är han så låt han vara. Är du en mugglare? Ja. Visst älskar du mat, hjärta. Ja. Men det tar det för dig att kasta en sten på grodyngel från Ron. Ja. Var det någon på Öster att sitta bak och fram på en toalett? Sista jag gjorde det så fick jag AIDS.
Kan man få AIDS genom det? Genom toaletter och så. Vilket är världens bästa band förutom Danzig? Danzig är ingenting man har hört talas om. Men antingen Iron Maiden eller Bring Me The Horizon. Hur är det med päronet egentligen? Va? Äta ett palster och macka. Vet seriöst inte vad det är, fla. Men, ja. Har du varit i Skåne någon gång? Jag har varit där en gång och då läste vi piss. Vi har pissat i frysen! Sex akten eller sex siffran, vilket är bäst? Ren samma fråga där. I, vad heter Tyskland? Eller vadå? Sex. Jag sa det sex. Vem är din favoritkaraktär i The Amazing Spider om själva Spider-Man inte är inräknad? Peter, eller vad heter han? Parker? Den där gamling, hans farfar eller vad är det någonting? Om man möter er på bil, vågar man hälsa då eller tar ni en som har på AIDS? Hälsa inte på oss. Du får med. Då är det så här och sen går ni. Hej och sen går ni. Ja, det är klart man får komma fram. Och säg hej får ni väl säga, inget mer. Jag sa jättemycket. Kanske jag vill. Om du var tvungen att ha en könssjukdom, vilken skulle det vara då? Ligga en gång med Megan Fox eller få 1 miljon kronor? Få 1 miljon kronor. Varför är du så jävla vacker, Felix? Alltså, ja, du vet, man bestämmer ju inte hur man ska ut, men jag är jävla vacker och jag vet inte varför mamma gjorde mig vacker och sminkade mig när jag var liten. Det är så fråga. Hur mycket AIDS har du på en skala? 1 till 2, 3, 2, 1, 3, 1, 2, Ö, 2, 3, J, 2, 3, K, 1, 2, 3. 2. Har du läst min fråga? Det kan jag inte läsa den så. Nej. Vad är din dröm? Min dröm är att bli komiker och skådespelare. Vad har du för tatuerarplaner? Massa, hela armarna. Sen efter att jag ska få dreads. Ska vi ta med tatueringen? Då ska jag skaffa hela kroppen. Är du en gingerfisk? Nej, ginger älg. Är det fest? Nej! Jag har en fråga, Felix. Vad är det äckligaste du har ätit med ketchup? Köttbullar. Har Rasmus Karlborg någonsin ätit dig? Det är fan John Svennes igen. Men, nej, jag skiter i John Svennes fråga. Ball versus hockey. Hockey. Är det för första spelet du någonsin spelade? Jag vet inte. Nintendo. För var det? Ja, en spel. Super Mario Bros. 3 kanske. Super Mario spel. Jag tror det är Diablo faktiskt, med farsan. Diablo. Bröst versus rumpa på tjejer. På killar ska jag säga bröst och tjejer rumpa. Tjejer... hade min Skype på mig som är brösten. Gillar du pung? Ja. Sex med en åsna eller äta 20 liter torkad hästskit? Nej, åsna. Vad är det för skillnad på en häst? Du rakar röven med en nästrimmer. Kan vi gifta oss? Ja. Har du slickat en björnpiller någon gång? Ja. Varför lämnade du mig efter att du gjorde gravid? Du gjorde mig gravid. Alltså, jag kan inte ta hand om ungar. Alltså, jag klarar inte av ungar. Förlåt. När ska vi gifta oss? Alltså, vi kan göra det. Vill du ta bonger? Nej. En polröven eller en tarmscancer? En tarmscancer. Hur mycket trä skulle ett murmeldjur tjucka om en murmeldjur tjuckar trä? Jag vet inte. Vilken är din bästa raggningsreplik? Tjena gullet. Ser månen där borta? Ja! Ska vi ligga? Har du fortfarande string? Visa gärna i så fall. Kan jag boka DJ Felix och äta chips nu? Och äta chips nu? Har du sett min caseflaska? Nej, jag tappade bort den. Så när jag som åt upp den till frukost igår, jag hade ingenting att göra så jag gjorde det. Det är en bra idé att sälja Johan Palm statligt. Nej, ändå du. Är du kär i Kevin Felix? PS, ska inte svara. Vilken gubbe på League of Legends är din favorit? Jag brukar köra Ryze och nu börjar jag köra lite Soraka. Och så ibland kör jag, vad heter hon, den tjejen Affin eller vet hon? Vad heter den tjejen som skjuter så här? Vad heter hon? Ass. Kan du Felix kontrollera mörkrets krafter? Ja, det var allting. Det var allting för idag. Jag hoppas ni är glad och äter choklad
Men det var allting. Jag hade några frågor om min bilderbok. Om ni nu ser klippet, förlåt. Jag svarar på dem på min bilderbok nu. Eller jag har gjort det. Och skriver att de inte kommer med i video. För att vi orkade inte, för att det var internet där och där är datorn. Så det var inte så bra timing. Men ha det bra! Tack för dina frågor. Det kommer roliga klipp sen. And now it's like... Yeah! Mentos! Call 911 now, man! Aj.